Tjena pirrefolket! Vi klarade fantastiskt med 4000 subscribers. Så som jag lovade, två stycken Hanssons fyrkeri. Superbombastic! Det är ju två stycken 50mm 25-skottssorter. De är helt sjuka. Vi sålde slut dem på några dagar. Alltså de är helt bananas. Jag kan inte köra i vinkel, tyvärr. Här är alldeles för ostadigt. Vågar inte riktigt. Men vi kan köra dem bredvid varandra och tända bägge två samtidigt. Jag tror det blir minst lika fett alltså. Som sagt, dessa är de riktigt stora. De stödiga jäklar. Så jag kan få den lite stadigare. Man vill inte att den trillar. Men ja, jag får tacka alla gamla och nya prenumeranter. Ni är fantamma bäst. Så firar vi rejält nu med 50 stycken 50mm skott. Detta kommer bli helt sjukt. Är ni redo? Vi kör. 1, 2, 3. Halleluja! Nu jävlar kör vi! Holy crap, säger jag bara. Det var bland det sjukaste jag varit med om. Eller vad tycker ni? De två tårtorna. Herregud alltså. Det var bra patte på dem. Men ja, som sagt. Tusen tack för alla prenumeranter. Nya som gamla. Det är väldigt uppskattat. Väldigt uppskattat. Ni är fan de är bäst. Så siktar vi mot 5000 istället. Nu blir det bara svårt att klå denne, eller dessa personer. Så vi kan hitta på något extra skoj i 5000. Men ja, vi ser helt enkelt i nästa video. Ha det!